tystnad. Det blir enklare så. För någon som inte kan din historia blir det till slut omöjligt att förstå. Jag är här en stund till. Jag blir din om du vill. Jag är här en stund till. Jag blir din om du vill. Du säger att tiden måste läka våra sår. Men hur länge ska jag vänta? Dagar eller år? Jag är här en stund till. Jag blir din om du vill. När du talat i tystnad blir det för svårt att förstå.